heter Anna Sjöberg och jag har typ 1 diabetes. Jag vill göra det så enkelt som möjligt att leva med diabetes och därför har jag utvecklat underkläder med integrerade fickor för att göra det enkelt att bära allt det här som vi diabetiker ständigt måste ha med oss. Insulinpump, insulinpenna, blodsockermätare, handenheter, mobiltelefon. Och det är också för att slippa ha extra midjeväska eller väska. Träffa er och välkommen till www.annaps.com.